Okej, nu är jag på väg till flygplatsen. Jag har gråtit så mycket hela morgonen. Jag ska stanna här. Okej, förutom att jag har gråtit hela morgonen så höll jag på att inte bli påsläppt på flyget. För att när vi gjorde facepass så hade hennes namn inte gått igenom ännu på Skatteverket. Och så hennes pass så står det unnamed girl. Och det gick jättebra att flyga hit med det. Men nu så har jag stått för att få komma in. Hon ville inte släppa på mig flyget och det var det sjukaste. Men nu ska vi gå igenom säkerhetskontroll och vidare. Okej, jag har precis varit i loungen. Ammat, bytt blöja, inte hunnit äta och dricka kaffe. Så är det, mom of two, traveling. Tydligen får man ta med sig den här hela vägen fram. Problemet är bara då att jag sitter i gången. Och det är det värsta jag vet när jag har barn. För om jag ska amma eller om hon sover på min arm, då sticker den ut lite så folk kommer att gå in med mig. Och grejen är, eftersom hon stressade mig så mycket med att jag inte skulle få flyga för att Faye heter unnamed girl i sitt pass, så glömde jag benen byta sittplats. Och nu kommer jag behöva säga på flyget med sån här jobbig jävel och be flygpersonalen hjälpa mig. Jag var i god tid på flygplatsen, så jag borde ha hunnit med ett och annat. Men nu åker vi, för nu fan åker vi till Stockholm och jag har knappt hunnit tänka på L. Jag kommer väl göra det på flyget, sitta och gråta i aisle med min baby. Okej, jag är hemma. Jag är så fucking trött. Jag har ont i huvudet. Och om 20 minuter kommer Jessica in i duschen. Jag kommer nu att dricka lite svensk kaffe. Gammal hedligt bryggis. Jag kommer inte lägga in någon mjölk. Jag behöver allt som detta kan ge mig. Och som min kära älskade granne gör, så dricker hon sin kaffe i duschen. Och det är exakt det jag kommer göra. Men först ska jag visa vad jag ska använda i duschen. Jag kommer använda mig av Löwengrips Longlasting Color-serie. Som har en ny förbättrad formula. Den är både färgbevarande, återfuktande och ger känslan, alltså nytvättad hårkänslan, så att den håller länge. Och det är verkligen sant. Vad är bättre än nytvättat hår eller nybytta lakan? Name one thing that's better of it. Finns balsam, hårmask som jag dör för. Och sen kommer jag ändå även styla mitt hår idag, så jag kommer använda deras heat protector. Och de har alla de här produkterna doftar otroligt, och jag är så glad att berätta för er att just nu så får man 25% rabatt på hela Löwengrips sortiment på olens.se. Nu är det dags. Hörrni, det finns ta med fan ingen bättre dusch än första duschen efter flygningen. Åh, gud. Oh my god. Nu tycker jag att vi känner varandra så pass bra att jag ska presentera er för the one and only. Du behöver long lasting color serien så kommer jag göra ditt hår silkeslent. Ja, jag vill. Och som är färgbevarande. Ja, jag vill. Mm. Ska vi fixa det åt dig? Jessica kommer fixa mitt hår idag för att jag orkar inte. Jag behöver vila. Ja, men självklart. Och då ska du få testa det här otroliga värmeskyddet. Oj. Som man kan spraya in det i. Man kan spraya in det i torrt eller blött hår. Jag har lite halvblött för jag har precis kommit ut ur duschen. Man hinner ingenting när Jessica kom. Nej. Nej. Men då kommer jag senare av sig. Ja, det tackar vi för. Så. Alla. Ja, ja. Mm. Jessica är perfektionist. YouTube-perfektionist. Oj. Gör man så här? Ja, men gud. Det låter jättegott. Ja, eller hur? Typ friskt. Man kan inte bli sluta spraya. Nej, det ska, men nu får du. Ja, nu får det räcka. Så, okej. Okay. Nu ska vi se, för då ska Jessica, ni ska också få hänga med när Jessica sminkar mig. För det har ni redan gjort en gång, men jag vet att ni får inte nog av Jessica. Nej, men nu får du. Och jag får inte heller nog. Faye har ju då skrikit nonstop sen vi kom hem. Ja. Nu sover hon. Du sitter så här tills hon
är nöjd. Det är jag har ont i huvudet, du dricker inte kaffe så du vill inte ha kaffe. Vill du ha kaffe? Nej, nej. Jag skulle vilja äta, men... Äta din lunch? Min... Ja, ja just jag kan inte äta min lunch. Granny life. He comes around, better knock that step down. Come a little bit closer. Yeah, yeah. Come a little bit closer. Yeah. To all my ladies who got a brother that doesn't treat them right. Put your finger right in his face and tell that man bye-bye. I'm too fly. I'm too fly. Bye-bye. Selfish. Alltså Jessica höll på att trilla av pinnen när hon såg mina ögonbryn nu. För sist var det ett enda stort ögonbryn. Ja, det var det verkligen. Katastrof. Gud, du har ändå blivit lite tuffare nu sen du har börjat sminka mig. Jag blir tuffare mot dig för att nu har jag varit med dig lite. Mm, för i början var jag såhär, Jessica tycker du bara nej, nej, nej. Jag menar inte så. Vad fick du nu till dig? Ja, min klädning. Får se då. Halleluja. Får vi se om den passar? Okej, okay, nu ska jag klara mig. Jättefint, jättefint. Wow. Amore. Sådär. Ser man min BH? Nej men gud, den är inte uppe ännu lite. Här. Så. Aha. Jättefint, jättefint. Ser jag? Jag går på lite. Oh my goodness. Gud, den är jättefin. Jättefint faktiskt. Oj. Jättebravo, jättefin. Be real, vet du vad be real är? Nej. Okej. Herregud. Vad är det för något? Det är en app. Som? Så be real är en app där man lägger till vänner och sånt där. Och sen vid en, så får man en klockslag. Och då ska man, gud vad urringade den här va? Ja men vad fan, det är väl bra. Och ingen av mina vänner, och så ser man, och de skriver, för man får ett klockslag. Mm. Ingen av mina vänner, och så ser man, och de skriver, för man får ett klockslag. Och då visar den hur så accurate det är, om det är så här, hur sen man är på att lägga upp, man har 2 minuter. Och om man tar längre än det, då står det hur länge det tog för den, för då är det som att man fixar till sig, förstår vad jag menar? Mm-hmm. Så det är roliga. Men det, vad använder man den till, eller vad? Men det är som har man kompisar? Ja. Aha, okej, förstår. Så det är lite roligt, och nu hann jag i tid. Jag ser fan ut som Dr. Mona. Hello. Jessica. Och nu är det dömning. Nej. Jag vill säga det. Du ska få en liten present av mig. Jag? Present av dig? Ja. Den otroliga protector. Du behöver den. Du vet vad? Den behöver jag faktiskt. Ja. Okej, okay, nu är jag sminkad, färdigammad. Jag är så taggad på det här eventet. Fejs första event. Är du taggad, älskling? Och ni ska såklart få följa med. Vi sitter i taxin och vi är snart framme. Och Fej har absolut en av sina sämsta dagar. 500 meter kvar, det står 25 minuter. Oj, du skämtar. Åh, Stockholm. Det som hände var att vi fick hoppa ur taxin, för det var alldeles för mycket trafik. Och ja, då fick vi gå till vår destination som är Norsenschau. Jag vet inte om jag har sagt det. Vi ska då ha det här eventet på Norsenschau. En liten sommar-AV. Det är typ inte jättesommar idag, eller hur mamma? Jätte. Nej, det är inte jättesommar. Okej, nu är vi på plats. De har gjort så fint här. Man kan då bli sminkad, man kan få håret fixat av Dyson. Jag har ju fortfarande inte fått en Dyson, men jag aimar att få en egen. Det är allas mål, eller hur? Allas mål är en Dyson Aero. Exakt, det är det man vill ha. Vi alla aimar dit, men än så länge så kan man komma hit och få det fixat då. Och smink. Ja, så det är det. Nu väntar vi in. Väntar vi in folk. Nicole står och babblar. Just, vi måste ta en thumbnail. Hörrni, om det här inte är livets grej så vet jag inte. Ja, nu ska jag gå och kolla hur det går med mitt barn och min mamma då. Går det bra, mamma? Det går jättebra. Mitt hår känns så nytvättat. Mitt hår är så... Har du tvättat? Ja, jag tvättade precis innan. Med?
Color shampoo. Du är värre än sån här tv-shop. Ja, det är jag. Alltså du ska se den här vloggen då. Det enda jag säger är att på olens.se så har de 25% rabatt på hela Lavinges sortiment. Så jag tycker verkligen att cykelgrannarna ser den, den är underbar. Jag måste gå och köpa om det är så här. Du kan få mig. Får den inte så ser jag lite där. Ja, hon behöver ju, du ser ju. Nej, för vad elak du. Vad kul att mamma skulle vara barnvakt. Men nu är hon barnvakt till då Faye och Nicole. Och jag står här och väntar på gäster. Okej, så hörni, vi har då låtit ut 2 platser till det här eventet. Och de lyckliga vinnarna är... Så roligt ju. Dagens lyxsällskap. Nanny, a.k.a. Nanny. Och the one and only. Varför får jag hänga med längre? Du är alltid bjuden. Vadå? Vänta, vänta. Är det någon av er som har bjudit mig till Marbella? Ingen av er har bjudit mig till Marbella. Jag vet varför jag inte bjuder dig. Jag vet hur ditt rum ser ut. Stök, Maja. Vi är så glada att ni är här allesammans. Jag och Nicole har ju då en podd. Och Lövengrip är en sponsor som kommer hänga med här ett tag. Och vi är så glada för det. Vi är här för deras nya serie Långlasting Color. Som är en ny lansering av en serie redan haft. Men som är bättre nu, kan man säga. Mycket bättre. Mycket bättre. Alla kanske inte känner till vad varumärket står för. Och vad vi har gjort med varumärket de senaste åren. Jag tänkte nämna 5 saker som jag vill att man ska ta med sig när man tänker på Lövengrip. Så den första grejen är att Lövengrip erbjuder ambitiösa och problemlösande skönhetsprodukter som skapar en minimalistisk rutin. Lövengrip utmärks av kombinationen av effektiva produkter men som är inkluderade för den känsliga huden och hårbotten. Det stämmer, vi går i god för det. Att den gör det, ja. Och det är toppen, alltså för att annars kan det ju vara, eller speciellt när det kom många om man har känslig hud och hårbotten, det kan vara ganska så här tråkiga om man får säga så, produkter. Men Lövengrip är all for att det ska vara fantastiska formuleringar, goda sensoriska dofter, men det ska vara inkluderande känslig hud och hårbotten. Våra produkter utvecklas i nära relation och tillsammans med både kemister men också dermatologer, alltså hudterapeuter och konsumenter. Och det är ofta en av de vanligaste fördomarna som jag hör är att som en Lövengrip, okej, det är nog bara produkter som man som ser ut som vilka andra som helst och som man marknadsför. Absolut inte, har aldrig varit. Det är man gör bara krossade fördomar. Lövengrips produkter, alla är veganska och alla ansiktets produkter är dermatologiskt testade. 5 bra saker på Lövengrip. Lämna inte det här härliga stället utan att ni har fått med er en fantastisk påse med de här produkterna hem. Men den här serien då, Long Lasting Color, funkar på alla hårtyper, men den är färgbevarande och har UV-skydd i sig. Och den har, ger dig också en känsla av fräscht hår längre. Fresh feel for longer. Multifunktionellt, vem vill inte ha det? Så ta verkligen med det. Ja, en liten avstickare från eventet. Som ser ut som att den har kommit från nattklubb 05:30, men så är inte fallet. Nu är klockan 9, vi är färdiga på det här eventet. Jag har goodie bags, för jag missar aldrig goodie bags. Vilken musikväll jag har haft. Så roligt att jobba tillsammans med Lövengrip som faktiskt är ett så medvetet brand. Nu ska jag hem. Jag är så trött, det känns som jag har varit vaken i 4 dygn. Men tiden har gått så snabbt ändå nu från eventet. Och jag har med mig min barnvakt. Nej, min lilla syster. Det verkar som att vi kommer promenera hem. Ja, men jag tänkte precis fråga, ska jag inte bara fråga? Ursäkta, kan du bara köra oss? Nej, vi är inte tullig. Nej, men vi vloggar för dig. Så att jag med Hollywoodfruar 2017. Ja, men det är det jag tänker, det kan vara ett vinnande koncept. Faye är en riktig bartertjej, det har jag märkt. Eller fake on bacon. Jag har facetimat med Elle. It's all good in the hood. Men nu längtar jag faktiskt till hem, tänkte jag säga. Men jag längtar till baka till Marbella. Och imorgon klockan 8 går mitt flyg tillbaka till min älskade resten av min familj. Och det är så konstigt, men jag saknar dem så mycket. Jag grät hela vägen hit typ. Men okej, det var det hela. Ärligt talat, hur långt är det hem? Nu är jag hemma med en otroligt missnöjd tjej. Och jag ska sminka av detta otroliga smink. Och faktiskt gå och lägga mig. Jag är så trött. Men kan vi prata om ljusinsläppet i vår lägenhet? Så mysigt. Men tack snälla att ni har kollat. All info som ni behöver om Lövengrip ligger i beskrivningen.
Hoppas ni inte tycker den här videon har varit lika rörig och skakig som jag har fått kommentarer om att de andra har varit. Jag försöker bli bättre. Det är inte jättelätt. Ska vi säga godnatt, Faye? Godnatt, hörni. Hejdå, godnatt från oss.